Jag heter Jerker Pettersson och jobbar med den digitala plattformen för Psykiatriska museet i Västervik, där vi nu befinner oss. Ja, museet startade på den här platsen för 14 år sedan cirka, och det är av ett antal entusiaster som har jobbat på Västerviks hospital, sedermera Sankta Gertruds sjukhus. I det här huset vi befinner oss just nu så har använts för många olika verksamheter genom åren. Det har varit för socioterapi, det har varit matsal för personalen och med mera. Så att man använder byggnaderna, som var flera på sjukhusområdet, på olika sätt under den långa tiden från 1912 till 1990-talet. Jag råkade komma i kontakt med Psykiatriska museet av en slump faktiskt, för jag började forska i den historia om att en av mina släktingar hade åkt med Titanic. Och jag fann personen i fråga och som lyckligtvis överlevde Titanic och hoppade i den sista livbåten 1912 när det gick under i det kalla vattnet i april. Denna man, han kom att leva ganska spännande liv ända fram till 1923, då han blir intagen på det som då heter Västerviks hospital. Och då ville jag ju veta vad hände honom. Och då kom jag i kontakt med Psykiatriska museet som då hjälpte mig att finna hans journaler från 1923 till 1943. Och då såg jag i de journalerna att de var väldigt välskrivna, mycket fakta, mycket berättelse om vad som hände en människa under i det här fallet 20 års tid. Och det väckte mitt intresse att här finns det mycket att berätta. Ja, det var ju så att Psykiatriska museet i Västervik då hade en webbadress, en domän som heter psykmuseet.se, och som hade en enkel webbsida. Men det var inte mycket på den, det var inte mycket innehåll. Och jag föreslog att den här kan vi väl då använda på ett bättre sätt. Och samtidigt så befann sig museet i en situation där det var nedläggningshotat. Att det inte skulle få vara kvar i de här lokalerna vi är i just nu. Och då är det ju så att det gäller ju att synas. Syns du inte så finns du inte. Och finns du inte, då blir du nedläggningshotad. Tvärtom, syns du så finns du, svår att lägga ner. Så vi ville då öka synligheten helt enkelt. För att överleva. Och då började vi tänka digitalt att här gäller det att berätta. Ja, vi börjar ju då att tänka, alltså man försöka tänka en vision. En vision den ska ju vara, i bästa fall så kan man då nå upp till den, men den ska ju vara inom räckhåll. Och vi sa oss ungefär så här, om jag minns den rätt, att vi vill vara den naturliga samlingspunkten för 1900-talets psykiatrihistoria med reflektioner i samtid och framtid. Och hur skulle vi då göra det? Blir ju nästa fråga, och då får vi ge oss själva ett uppdrag. Och det uppdraget formulerar vi att vi ska berätta, bevara och bevaka för att öka öppenheten om den här historien och bidra till kunskap om psykisk ohälsa och hälsa. Och om vi parkerar berättelser ett tag så kan vi säga att det handlar om att bevara, så är det ju dels att bevara den miljö vi sitter i här just nu, den byggnad som byggdes 1912, att den ska vara kvar. Och sen vill vi även bevara den rent digitalt. Jag menar, tänk om något händer, brinner upp, då ska den vara bevarad. Va? Det är viktigt. För det är ett museum vi talar om, och det ska ju vara hållbart över lång tid. Sen vill vi då också bevaka det här området eftersom att det är aktuellt i nutid och i framtid. Och vi fokuserar och lär oss generellt sett i samhället allt mer om våra huvuden. Hur vi fungerar och vad vi har för nya behandlingsmetoder och så vidare. Så det är det. Så kommer vi till berättelsen då, för den är central. Och det är ju att det finns så mycket här att berätta eftersom det här området, hospitalet, är ett eget samhälle i samhället, en stad i staden. 2500 människor levde, personal och patienter. Det var självförsörjande i sig med egna odlingar, egna grisar, egen vattentäkt och så vidare. Så det finns alltså så mycket att berätta om det här, och det finns så många människors livsöden att berätta. Så det finns liksom ingen ände på berättelserna.
Och då gäller det att få helt enkelt göra de berättelserna. Och då satte vi igång tidigt 2012-13 att varje dag en ny berättelse på webben. Om någonting. Det kan vara om socioterapin, om arbetsterapin, om trädgården, om behandlingsmetoder, om hur såg rummen ut, hur var kläderna, vilka rymningsverktyg användes. Det finns hur mycket som helst. Och det var att berätta. Så ett varje dag skulle ut. Men hur skulle folk hitta det då? Ja, då får vi ju tänka digitalt. Och då var 2012, då var Twitter var igång. Så vi tog ett Twitterkonto, började där. Och det gjorde vi så att så fort det publicerades ett inlägg varje dag så gick det ut på Twitter också. Och sen hade vi då medarbetare som jobbar och har medarbetare som jobbar med att bevaka det Twitterflödet då. Ja, vi valde webben och Twitter som plattformar för att webben är för att man äger då sitt innehåll. Och det blir ju så att säga vår digitala samling. Twitter, det var på den tiden så fanns det Twitter och Facebook. Och Facebook ville vi då inte gå in i för där får vi en sån stor, skulle riskera att få en stor kommunikation, stor dialog. Och det här är ett ämne om psykiatri som är lite, för många människor kan det trigga igång reaktioner och det kan bli en väldig dialog. Vilket på sitt sätt är bra, men då måste man ha en bemanning för att ta hand om det. Och det hade vi inte. Så vi valde Twitter. Sen kan jag säga då att Twitter har då utvecklats också till att bli väldigt mycket dialog och kommunikation. Och ibland kanske av det inte goda slaget, då får vi stänga kommentarerna där. Men det gäller att fokusera. Webben och Twitter, gör det och var ihärdig. På webben så mäter vi unika besökare. Så vi ser så att säga hur många besökare vi har, eller vi kallar det digitala besökare. Och var de kommer ifrån och så vidare. Så det mäter vi, och likaså mäter vi antalet följare på Twitter. Man kan naturligtvis mäta mycket mer, men vi valde de två. För då kan vi, det ger en indikation, och de kurvorna pekar ju rejält uppåt kan jag ju säga nu efter, vad är det, 6 år. Så vi har ju nått det målet, vi har nått målet att inte lägga ner. Och vi vidmakthåller besöksantalet. Och vi tror att vi ökar intresset att psykmuseet blir så att säga i någon mening en röst som hörs och syns. Det som har hänt då efter 6 år är att vi har dryga 1500 berättelser ligger ute. Vi har 1700 bilder och så vidare som finns. Och de har ju då Google fått tag i och det är vi väldigt glada för. För att över 50% av de digitala besökarna på psykmuseet.se då kommer ju från Google. Och det växer. Så att det ska vi vidmakthålla och fylla på med nya berättelser. Och då har vi ju då så att det är väldigt uppskattat för de som besöker Psykiatriska museet att våra guider är ju de som har jobbat här på sjukhuset. Det är förstahandsvittnen till den historia som finns. Och de blir ju allt äldre. Så vi vill alltså då spela in deras guidningar röstmässigt. Det är vår tanke. Och då ska den rösten kunna sen fungera som en hörlursguide för den som vill gå på museet i framtiden. Vare sig man går på museet fysiskt på plats eller vi tänker oss också någon form man kanske går digitalt. Ja, det som var viktigt det var ju att bygga den här berättelsebanken om vi kan kalla det så och att den ska leva över tid. Det är viktigt att det är på en hållbar digital plattform som är beständig. Precis som ett museum. Ett museum är ju, det ska ju spegla historien, så att det var viktigt för oss. Det gäller att ha en kontinuitet, vara uthållig och ihärdig. Det är liksom huvudgrejen i museiverksamhet får man ju då säga. Även digital sådan alltså. Ja, vi valde då 2012 så var det WordPress vi valde. Eftersom det innehåller en strukturmöjlighet. Att man kan kategorisera och tagga som man säger. Eller sätta etiketter på berättelser. Vilket gör att det går att få en sortera in berättelserna i en slags lådor. Eller på ett träd. Vad det handlar om.
Och det tycker jag har varit en stor hjälp att ha det. Och försöka tänka ut den strukturen så gott det går. Man kan inte liksom se 6 år in i framtiden. Det går inte, men man kan ha en grundstruktur att stå på. Och det är ett tips alltså. Om vi säger så här. Börja inte att göra en webbsajt och lägg en massa sidor bara rakt upp och ner. För då vet du till slut inte vad du har. För du, vart efter du berättar så får du så många berättelser, du vet inte vad som är vad. Då. Nej, vi vet inte så mycket om de digitala användarna än att vi vet hur många de är naturligtvis. Vi vet ungefär vart de kommer ifrån i världen. Och naturligtvis så kommer de flesta från Sverige eftersom en svensk språkig sajt. Det är inget konstigt med det. Vi vet ungefär vad de har för device eller för enhet de tittar på. Det är så. Och sen vi vet ju hur många som kommer från Google. Hur många som kommer direkt. Men vi vet inte om personerna. Det vet vi inte. Vi har ingen djuplodande där. Och det har vi inte sett som så att säga centralt heller. Utan här handlar det om att synas generellt sett. Vi satsar på mängd istället. Jo, en av effekterna med att ha den här digitala plattformen och Twitter är att vi får kontakt med omvärlden. Och det är människor som kanske då har haft någon anhörig som har varit intagen här eller som har bott här eller rent av jobbat här. Och som då, det skapas en kontakt. Och det är de människorna som ofta är intresserade av ämnet, då har vi haft också de som gästskribenter. Andra kan skriva i de här berättelserna, det behöver inte vara vi som skriver alla. Vi kan ha gästskribenter som bidrar. Så det blir ett kommunicerande och win-win förfarande där. Som vi nog inte hade räknat med, men så blev det. Sen när det gäller översättningar till andra språk så är det ju att vi har lite information för, jag tror att det är på tyska och engelska. Vi var inne på att göra en sån här Google Translate automatöversättning. Vi har provat det och har det lite, men det är ett svårt ämne. Det är svårt att översätta svensk psykiatrihistoria till spanska. Va? Det finns alltså enormt mycket skrivet, det finns enormt mycket bilder, gamla glasplåtar och så vidare som vi har tillgång till. Så är det. Sen är det ju, måste man ju tänka på den här 70 års upphovsrättsdelen. Generellt sett försiktig, men vi har alltså en stor tillgång att ösa ur. Ja, och tack vare webben och med Twitter framförallt så är det ju så att det, som jag var inne på förut, så det skapas ju kontakter. Och då är det ju då människor där som retweetar. Och som då så blir det någon som börjar en dialog. Och, så det bildas ju en form av, ja, man känner varann eller ett slags nätverk, va. Det gör det ju, så är det ju. Sen finns ju, ska vi också säga att det finns ju alltså psykiatriska museer till exempel i Säter. Det finns i Växjö, Sankt Sigfrid och säkert flera till, va, av olika storlek och karaktär. Och det finns ju kontakter, ja. Vi har till och med haft, det var, nu ska vi se här, jag tror det var det psykiatriska museet i Nyköping i Danmark var intresserade. Va? För de tyckte nog att vi hade gjort det ganska bra. Det var att vi var tidiga ute på nätet och den digitala delen. Alltså. Låt säga, det var för en Pride-vecka för ett antal år sedan som det då under den Pride-veckan belystes hur man såg på homosexualitet i under 1900-talet och när det var klassades som sjukdom och inte sjukdom. Och, ja, det blev angränsande till psykiatrihistoria. Och då så kunde vi tillföra berättelser om det. Och då drog det iväg liksom. Det blev det svung i det hela. Så det gäller hela tiden. Och det är det här berätta, bevara, bevaka. Bevaka, vad är det intresset i omvärlden just nu? Och se det. För mycket är det ju så att det kan ju ha en koppling till den här historien här. Och då kan man ju säga så här, generella tipset då för den som ska börja är ju att skaffa en digital plattform som kommer att hålla över tid så du inte behöver byta mitt upp i alltihop. För det kostar bara tid och pengar. Det är en grej, va. Och sen kan du ha tankesätt och säga, tänk stort men börja smått. Du behöver inte göra allt på en gång. Börja smått och fokusera på några saker och gör dem. Och var alltså det här, jag kan inte nog
påtala uthålligheten. Att hålla på. Det tar inte ett månad, det tar inte två månader, det tar inte tre månader. Det tar kanske 16 månader innan det börjar snurra. Det är ju viktigt. Och då är det ju så att för att få det gjort så är det att du må ha någon som är intresserad och vill. Tycker det här är kul. Du måste alltså ha bemanning. Det är inte antalet i bemanningen alltid, utan det är ju det att man är eldsjäl, vill. Det är framförallt en kvinna som är eldsjäl som då producerar, kan vi kalla det innehållsproducent. Så det ligger alltså en mängd berättelser klara redan nu för ett år framåt och tidsinställda. Så att det finns det. Det ska man ha. Och då har vi så att när en berättelse går ut så är automatiskt det går ut en tweet om det. Med relevanta taggar. Så man får det här. Man måste ju automatisera om man inte har otroliga ekonomiska ramar att röra sig inom. Så fungerar det. Och sen får man ju då justera i den här tidsinställningen, för det kan ju hända någonting i omvärlden. Helt plötsligt får du upp en debatt om någon rättspsykiatri eller vad som helst. Ja, det kanske man får stuva om lite grann. Så det, man är ju ständigt närvarande, men då är det liksom knepet och grejen är så här. Ska du sätta igång och köra det här? Ja, det är så. Ihållighet, det tar tid. Du måste ha någon som vill göra det kontinuerligt alltså. Ja, det man absolut ska undvika enligt vår erfarenhet är ju i de sociala medierna att dra en gräns att prata aldrig politik eller religion. För då är det lätt att komma in i en debatt och det kan få en spin-off som inte är positiv och som inte gynnar alls dina syften. Du vill berätta om psykiatrihistoria. Så politik och religion, no. För er som blir nyfikna och vill titta mer på oss så gå gärna in på psykmuseet.se. Ni kan också följa oss på psykmuseet på Twitter och psykmuseet på Instagram. Välkomna!